eccezionale, leggera, qualità di spruzzatura eccezza, bellissima, complimenti. Très léger, il est très polyvalent. D'accord. On peut faire l'après, la base, le vernis avec, et il se nettoie très facilement aussi. Den är väldigt lätt, något jag sätter pris på, och den är väldigt lätt att göra den. Som sparar mig för mycket tid. Helt enkelt, väldigt bra. For me, it was so simple. It's still the only gun on my rack. And that's pretty much how it's gonna stay.